Vägen till OS i Rio de Janeiro nästa sommar har varit allt annat än spikrak för Therese Alshammar. Diskbråck stoppade henne från VM i fjol och hon har övervägt att avsluta karriären. Födelsen av sonen Fred för två år sedan har dessutom förändrat vardagen utanför bassängen, berättar Alsammar i en lång intervju med tyska Die Welt. Det gör mig till en lyckligare människa. Det spelar ingen roll hur jag simmar. Jag har något underbart i mitt liv, berättar Therese Alsammar. Men tiden efter graviditeten har inte bara varit en dans på rosor. Efter födelsen förändrades inte Alsammars kropp så snabbt som hon först ville. Det var inte roligt, stressande och irriterande eftersom du inte kan kontrollera det. Men jag har försökt se det som naturligt. En vän sa till mig, oroa dig inte, du har förändrats så mycket under nio månader. Då behöver du minst nio månader till din kropp går tillbaka till hur den var innan. Det tar verkligen lång tid även om du tränar hårt. Jag kan bara säga till alla, ta din tid, stressa inte. Jag var själv väldigt stressad i början, säger Therese Sammar till Die Welt.